Hallå, tjena! Välkomna till Fire Mike Testar. Idag har jag min skede 8 på 400 gram som jag ska ge mig på. Och vi får öppna den och se hur han ser ut invändigt i alla fall. Hitta ett litet fint ställe att ta sig in i. Där. Tycker jag verkar rätt bra i alla fall. Se om råttan tycker det också. Den är vältejpad den här rackaren. Det här skulle man ju gjort innan man kanske började filma. Och få en sax och peta med. Sånt som kallas förberedelser. Men å andra sidan sett så ser ni att det verkligen är live och att jag inte har pillat på den innan i alla fall. Så. Den har jag lyckats sprätta upp den. Då ska vi se hur han blir när vi får väck skyddsplasten här. Om det går. På något sätt kanske. Okej, sitter det fast ännu mer någonstans? Nej. Det är råttan som håller fast allting. Så det är. Du fick äta så långt. Du kan bara få den till och komma väck ifrån det här. Det var lättare sagt än gjort, verkar det som. Hur fan kan den sitta så in i helsike fast i en sån? Det här är ju sjukt. Den sitter alltså limmad fast i den här på hela vänster. Så jag kan bända ut och in på den här sträckan. Jag kan peta på något sätt så att jag får loss den. Då är det att släppa lite grann här i alla fall. Jo, den ger med sig lite i alla fall. Men det var ingen lätt grej att få loss. Kommit lite bit. Ja. Det var underbart för den satt fint fast. Jag hade ju räknat med att det skulle ramla ut i princip ifrån den här förpackningen. Kommit nästan ute. Lika jävligt att få ut råttor från denna som ur huset. Det kanske är därför man aldrig ser någon på YouTube att de plockar ut råttan. För det är så jäkligt. Så gott folk. Jag har fått ut den. Åh, äntligen. Nu ska vi se hur den är i alla fall. Känner de djuriska grejerna ta överhand igen. Vi får se i alla fall hur den är. Vi tar ett rejält bett och så kollar vi han hur han är. Där tar den. Vad härligt. Jag har alltid drömt de djuriska grejerna. Den blöder den i jävlen. Ja, jag skickar över till någon annan som vill äta den istället. Så. Det var skönt att bli med de här tjänsterna. Nu ska vi prova råttan på riktigt i alla fall. Ja, då kör vi. Nu ska vi testa den här. Ska vi ta och lyfta upp han så vi ser. Här har vi han. Kroppar vi av med röven på svansen. Tar du den biten där? Ja. Det var den.
Så kapar jag en liten bit med mig. Gud vad seg. Ja, den är väldigt seg. Där kommer han. Kolla här. Sitter du fast i fingrarna på en? Nej, inte min. Min. Jag är inte där. Det är perfekt. Kom så sticker mina. Söt och god, ja, och mjuk. Den var riktigt god. Vill du ha en liten bit? Ja, den där rattan är dörren. Se. Se, om du håller i den svansbiten där ska jag få loss den. Du får dra i den samtidigt. Den är så klippig. Jag vet, så. Nu kommer den. Jag där kan du dra väck, ja. Så. Ja, alltså som geléråtta så tycker jag han lätt får 10 av 10 i alla fall. Jag ska också ha 10. Då kör vi på mig, jag säger 10. Och du säger? 10 av 10. Ha det bra med er. Checka inte för mycket geléråttor i era liv. Hej då!